Varmt välkomna till What Car What Time. Jag heter Jocke Mangs. I den här kanalen kommer vi att testa bilar genom tre olika moment. Varvtid, broms och acceleration. Vi har valt ut de här tre testmomenten för att ni ska få en tydligare bild av varje modell. Vill ni se fler tester, följ oss på YouTube och på sociala medier.